Hei, velkommen tilbake. Det er Nick Agrem igjen. Grafisk løsning denne gangen, men egentlig det er under avsnittet linjer økosystem. Det er den som jeg vil at jeg skal gå gjennom først, linjer økosystem da. Økosystem, til eksempel. Man skriver på det här sättet hela tiden. Jag vet inte om jag har penna. Jag hoppas att jag har. Man skriver så här. Så. En ja, kursiv parentes. Jag vet inte vad den heter. Bracket heter den på engelska. Så att kommer ihåg att en linjär ekvation eller funktion ser så här, ky är lika med kx plus m. Och då har man, om man har system, betyder att antingen du har en, ett, två eller mer funktioner eller ekvationer. Så har du y, 1, säger jag, är lika med k1, x1 plus m1. Och den andra, y2, är lika med k2, x2 plus m2. Det vill säga, dessa två har en lösning, x och y, är lika med a, säger vi, och lika med b. Så om ni har fått lösning där en punkt där den första ekvationen träffar den andra ekvationen. Det är den som menade man en lösning. Det här är lösning. Så länge dessa träffar, då har man en lösning. I framtiden så går jag igenom det tillfällen när det är ingen lösning. Kanske jag kan gå igenom det. När man får lösning om K1 är inte lika med K2. Så har man en lösning. Men om K1 är lika med K2, de är parallella, då har man ej lösning. Då har man ingen. De träffar aldrig. Så det finns ingen lösning. Hur kan man säga? Den tredje fallet är att när K1 säger jag kanske kan vara så. K1, alltså du har exakt samma. Den här kanske jag ska inte använda just nu. Om jag har så här. Y1 är lika med K1 x1 plus m1. Sen har jag. Vad kan jag säga? Y1 är lika med AK1 X1 plus AM1. Alltså du har bara förlängt den eller förkortat den med någon siffra. Men i princip du har inte ändrat det första ekvationen som jag har här. Då har man oändligt. Jag kanske i framtiden så jag förtydligar mig oändligt. Lösningar. Lösning. Eller kanske det är fel grammatik nu. Oändligt många lösningar kanske heter den. Okej, jag sätter den där uppe. Många lösningar.
Ska vi titta på ett exempel för ett ekohundsystem då? Till exempel vi har Lin och Alice har sin ryggsäck som handbagage när de flyger. Vid en checkning vägs handbagaget. Deras ryggsäckar väger tillsammans 13. Skillnaden i vikt är 3 kilogram. Hur mycket väger deras ryggsäckar? Så för att skriva en ekohundsystem, så ni måste ha den där. Det är jätteviktigt. Det här är en överenskommelse mellan alla matematiker då, att man måste skriva på det här sättet. Så har man, om vi säger, det är jätteviktigt också att benämna den. X säger vi är Lins väska. Och Y är Alice väska då. Så har vi tillsammans är det 13 kilo och skillnaden är 3 kilo. Och den här genomgången handlar om grafisk lösning. Så det är bättre om jag ska kanske visa min räknarskärm så att ni ser ungefär vad jag gör. Vad kan man göra då? Så har vi meny. Det här är FX9750 Casio. Om ni har FX7400 Casio, det är exakt samma princip. Då har vi där. Det första i ett står där. Jag har minus 30 just nu, men jag kan ändra den. X plus. Ja, just det. Jag har glömt det, att man måste omvandla dem först i k-form först. Den har jag glömt. Den här kan man omvandla den till. Om jag har minus x där, så har jag y är lika med negativ x plus 13. Om jag har minus x där, då har man negativ y är lika med negativ x plus 3. Men då har jag negativ där, så om jag kan multiplicera allt den här med negativ 1, så har jag y är lika med. Nu har jag positiv x minus 3. Så har jag de 3 nu. Nu kanske är jag redo. Negativ x står här. Negativ x plus 13. Och den andra, ska bara kolla, x minus 3 är det. X minus 3. Och säger jag draw. Som sagt, ni ser inte det. Så har jag gsolve auto. Nej, det är inte så bra heller. Så tar vi window och tar vi initial. Jag tror det kommer att gå bra nu. Var är andra nu då? Där är andra. Där har ni den där punkten som jag pekar nu. Den där är lösningen. Hur hittar man det? Så går man till gsolve, alltså F5. Sen tar man intersection, alltså gsolve igen eller F5 igen. Så kommer ni få att de träffar i x är 8 och y är 5. Så kan jag skriva på det här nu. Så skriver jag här. X är 8, y är lika med 5. Så Lins väska väger x kilo som är 8 kilogram. Och Alice väger 5 kilogram. Tillsammans är det 13 och skillnaden är det 3. Titta några exempel till.
Och det här har jag gått igenom redan. Så lösningen då. Det är jätteviktigt att skriva på det här sättet också. Lösningen. Okej, ska vi titta. Men först måste ni omvandla den. Lösa ut y. Jag ska ta en annan penna så att det inte är så tråkigt. Men... Så tar vi 2x minus y plus 1 är lika med 0. Tar vi minus plus y där då, alltså plus y till båda, så har vi, den här blir 0. Så har vi y på ena sidan, vi har löst det redan, så har vi 2x plus 1. Det är vår första. Den andra är x minus 2y plus 4 är lika med 0. Så har vi negativ 2y där. Positiv 2y, förlåt. Positiv 2y. Så den här blir 0. Så har vi x plus 4 är lika med 2y. Dividerar vi det med 2, med 2, med 2. Så att vår andra är y är lika med 2 plus en halv. Eller 0,5, ni kan skriva på det. Så om vi omvandlar det här nu då. Kanske det inte så lätt att se. Om vi omvandlar den nu så. Så har vi y är lika med 2x plus 1. Och den andra y är lika med 0,5x plus 2. Då skulle vi titta på. Svara med två decimaler, säger den. Skulle vi titta där i min skärm då. Vi sätter vi den. Exit. Så har vi 2x plus 1. Sen det är 0,5x plus 2. Draw. Där är den. Så tar vi fm. Intersection, fm igen. Så får vi 0,6 och 2,3333. Så två decimaler, säger den. Oj, förlåt. X är 0,67. Därför 66. Y är lika med 2,33. Om de säger att ni ska skriva exakt 66 är samma sak som 2 tredjedelar och y är 2 och en tredjedel, 3 gånger 2 är 6, 7 tredjedelar. Tredjedelar. Så, om det är exakt. Titta, nästa. Lydia avläser lösningen till ekonsystemet grafisk och får x är lika med 0,8 och y är lika med 1,7. Är lösningen exakt eller approximativ? Approximativ, ni förstår det kanske. Approximativ, så nära som möjligt. Approximativ, men inte riktigt exakt. Så ska vi prova. Ekvation 1, så y är 1,7. Plus 3x som är 0,8 är lika med 4. Är lika med, frågar jag där då. Så har jag 1,7 plus 2,4. 8 gånger 3 är lika med 4 då. Då har jag 4,1. Som är inte lika med 4. Så kan jag säga. Det är svar. Säger man. Approximativ. Det kan man säga. Så jag hoppas att den kunde hjälpa er. Vad ni behöver för att klara det här området då. Ha det gott.